en liten introduktion till maskiner. En maskin använder effekt, alltså energi per tidsenhet, för att verka med kraft och kontrollera rörelse för att utföra någon viss uppgift. Typiska exempel kan vara symaskin, borrmaskin, grävmaskin och så vidare. Så du är bekant med begreppet maskin ur vardagsperspektiv. En motor använder en effekt för att verka med kraft, kontrollera rörelse. En dator, en maskin. Enligt den här definitionen så är det ingen mekanisk rörelse i en dator. Så då skulle en dator kanske inte vara en maskin. Men sånt håller på att luckras upp lite grann. Så att elektriska maskiner skulle kunna betraktas som maskiner också. I datavetenskap betraktas det här absolut som en maskin, åtminstone en abstrakt maskin. Molekyler kan vara maskiner. Det finns nanomaskiner som tar någon slags effekt och gör någonting. Så det är också en definitionsfråga. På en kurs i mekanik fokuserar vi på de här traditionella maskinerna. Så ett klassiskt exempel är en bilmotor. Så en bilmotor, det här kanske inte är så värst ny än, så är det väldigt många små delar som har ganska olika funktion. Så för att förstå en bilmotor är det intressant att förstå de olika komponenterna. De kallas maskinelement. Så de elementära delmaskinerna i en komplex maskin kan man klassificera i strukturkomponenter och de som kontrollerar rörelse, mekanismer. Struktur kan vara en axel som kopplar olika delar av maskinen, koppling, lager, alltså gräns mot omgivningen, som gör att det rör sig mjukt mot omgivningen. Mekanism kan vara en skruv, en axel, en fjäder som lagrar energi, kugghjul, drivrem eller en enkel maskin. Det här beskrivs fint i den här boken som jag citerade på första sliden, som är ett lite av ett standardverk i maskinteknik som många företag har som referensverk. Vi ser att det finns jättemånga olika sorters maskiner. Redan på 1700-talet var man ville ha en encyklopedi av maskiner. Så historiskt har man klassificerat dem i 6 enkla maskiner. Så det är hävstång, hjul med axel, block eller trissa, lutande plan, kil och skruvmekanism. I motsats till Newtons lagar som klassificerar naturlagar så klassificerar det här saker som folk har gjort. Så klassifikationen kan inte bli perfekt. Till exempel, det är en massa små lutande plan här som är gängorna. Så det finns överlapp mellan de här enkla maskinerna. Det de i viss utsträckning har gemensamt, att kraften den här gubben trycker med, är mindre än kraften som utvecklas här för att trycka upp det här tunga objektet. Så kraften ut är större än kraften in. Därför har man en fördel. Hur kopplar vi ihop den här klassiska klassifikationen med den moderna i maskinelement? Om vi tar ett exempel. Till exempel drivrem, belt på engelska. Det sorterar under flexibla maskinelement eftersom det här bältet, det här drivremmen är det som är det viktiga här. Men i den klassiska hade vi fokuserat på det här blocket eller trissan. Men den grundläggande effekten här är att kraften ändrar riktning. Så det är en kraft som spänner ut efter det här drivremmen. Och det är en viktig poäng hos en trissa är att den ändrar riktning hos en kraft. I segling används sådana här trissor. Och det används också för att rikta om kraft. Men det här repen ser lite gammalmodiga ut. Så en wire på svenska kommer från engelska wire rope. Lite roligt att det engelska ordet wire kommer från det fornordiska ordet vira. Och det är ju virat. Och det gör man ju för att om en sån här går sönder så är det inte lika illa som om en länk i en kedja går sönder. Så en wire är något väldigt praktiskt, det är ett rep av stål. Så om man ersätter de här med någon slags rep av stål så blir det en mer modern mekanism, till exempel som används i en hiss. Jag gick förbi på Deutsches Museum i München. Det är det största museet i världen för naturvetenskap och teknik. Om man finner upphängd till exempel den här trissan som jag drar här så ser ni att jag får upp ganska långsamt. Så jag drar ganska mycket repet här. Och där gör de att om man använder mer rep så kan man utöva mer kraft. Så där repet längst ner kan lyfta någonting väldigt tungt. På svenska kallas mechanical advantage ibland utväxling. Som är en kuggväxel. Så det är ett lite annat ord ur maskinsynpunkt. Men det är samma idé. Man får ut mer kraft än man stoppar in. Så hur kan en trissa få utväxling? Jo, om vi mäter hur långt vi har dragit punkten A hitåt. Jämfört med hur långt den här vikten har kommit upp. Så ser vi att vi måste dra ganska långt. Därför att den här lindas runt här. Dit. Så sitter den fast här är det tänkt då. Medan det här repet går runt. Kanske en liten skåra i de här små hjulen som alltså är trissorna. Så vi drar med en kraft F här. Då kan vi frilägga den här trissan till exempel. Så ser vi att det är 3 krafter F. Så vi kan räkna ut att utväxlingen här är 3. Vi får 3 gånger så mycket kraft som vi drar med. Och det får vi därför att vi använder 3 gånger så mycket rep för att få upp den här vikten. Och på den här Wikipedia-sidan så ser man tydligt att om du drar 100 newton så får du upp en 100 newtons vikt. Här har du bara riktat om kraften. Men om du sätter fast den här kroken där så får du gå på en till trissa. Då behöver du bara dra med 50 och få ändå upp 100. Har du 4 så behöver du bara dra med 25 så får du upp en 100 newtons vikt. Men du måste dra 4 gånger så långt. Trissor används också i fysik för att ge exempel på tvång. Trissan B och C har korrelerade positioner. Det är ett kinematiskt tvång att när C rör sig så måste B också röra sig på ett visst sätt. Man kan kvantifiera det här genom att sätta ut en referenslinje. Mäta avstånd SA, SB, SC, SD. Så skriver att längden av rep 1 är SA plus 2SD plus någon konstant som inte kommer ändras under den här rörelsen. Rep 2 har längden SB minus SD plus SB plus
SC, och så skulle det kunna vara någon konstant som vi inte bryr oss om. Om reporna inte är elastiska så ändras inte L1 och L2. Så om vi tar ändringen i tiden så får vi hastigheterna här. Och därför får vi två ekvationer med fyra variabler. Och då ser vi att man har två frihetsgrader. Poängen i den här videon var inte så mycket att du ska lära om tvång precis nu, utan att vi försöker koppla ihop vad poängen var med trissor med de här uppgifterna som illustrerar tvång. Så har du någon sån i din vardag, kan du koppla den här abstrakta bilden till någonting i din vardag? En lite liknande mekanism är i cykling. Vi överför kraft från tramporna via kedjan till hjulet. Och en sån här utanpåliggande växel, som kallas derailleur med ett fint ord för franska, får man större utväxling om man sätter den här kedjan på någon annan växel. Och de flesta är bekanta med det här från att växla cykeln. Det kan vara att på din cykel är de här kransarna gömda så du inte ser dem. Så kedjedrev drar alltså en trissa. Det kanske är mindre chans för att det glider än med en rem. Men det är väldigt lik princip. Att man riktar om någon kraft och får en annan utväxling. Så vi hade tillämpningen var drivremmar i bilmotorer. Vi idealiserar det i de här fina bilderna på trissor med rep emellan. Och idealiseringen har till exempel att göra med att vi här inte antar att repet glider. Man kan få upp ganska hög friktion. I Shigwis bok så pratar de om friktionen 0,7 till 0,9. Så det är bra friktion här, men det skulle kunna glida. Men vi antar att det inte gör det här. Så det är en av våra idealiseringar. Försumma också tjockleken på det här repet och så vidare. Och sen när jag idealiserat det så ser du att det här är en ganska generell mekanism. Därav den här klassifikationen. Det här är inte precis samma situation som den ursprungliga tillämpningen. Den här kan lära oss att förstå någonting om den här tillämpningen. Om vi går längre in i bilmotorn så har vi en axel som ska driva rotationell rörelse från gnista och så driver det rörelse ytterst hos däcken. En enklare variant av det är en vevaxel där vi överför rotationell rörelse, den här vinkeln beta, till att den här stången rör sig in och ut. Så om du tittar hur den rör sig så ser du att det överför en rotationell rörelse till en slags linjär rörelse som i och för sig roterar lite grann på grund av tvånget mellan täta och beta här. Det här kan man också överföra till vardagsfysik, till exempel boxning eller karate, när man ska överföra rotation från höftpartiet, slå med höften, till en approximativ linjär rörelse. När den här slås så flyttas armen. Och tanken är att man överför en rotationell rörelse till en linjär rörelse. Ungefär som det exemplet med vevaxeln. Då går vi återigen på Deutsches Museum. Så man vrider på den här lilla ratten här. Så ser ni att det rör sig ut efter en skena linjärt fram och tillbaka. Så det är en typisk vevaxel som konverterar rotation till linjär rörelse. Ett annat viktigt koncept här är utbredd kraft. Tryck känner många till från gymnasiet. Det är Newton per kvadratmeter. Om trycket utefter en kropp, till exempel in i skärmen på den här blocknyckeln, är konstant så kan vi prata om Newton per meter utefter den här blocknyckeln. Så kraften på den här muttern som blocknyckeln utövar är egentligen utbredd utefter den här ytan här på muttern. Så notera, det här är inte ett friläggningsdiagram av blocknyckeln utan det här ritar ut kraft lite hur som helst i figuren. Det man kan säga att mest kraft appliceras tydligen här i punkt A. Vi kan koncentrera kraften dit som en approximation. Samma sak här, hänger det någonting i den här kroken så utsätts balken här för kraft här och här. Men vi kan fokusera den till en punkt där kraften F appliceras. När man pratar om utbredd kraft på en maskin finns det överhuvudtaget koncentrerad kraft. Men approximativt, så den här spiken sitter approximativt i en viss punkt X. Matematiskt visar det sig vara lite klurigt att prata om saker som inte är noll fast man inte gräver över bara en matematisk punkt. Det kallas en deltafunktion och jag har en hel video om matematiska klurigheter som uppstår när man betraktar sådana punktlaster. Det är viktigt för maskiner att de håller. Vi har inte tid att gå igenom hållfasthetslära här, men en grundläggande tanke är att göra ett dragprov. Den här maskinen kan dra mig upp till 50 kN på något som sätts här. Den utbredda kraften man tillämpar då, som är F genom A, kallas spänningen sigma och förvirrar inte här med spännkraft som bara är Newton, inte F genom A. Och hur mycket den töjs då, den relativa töjningen, relativa längdförändringen hos det här objektet. Kan bli lite överraskad att först uppför sig stål som en fjäder, hookslag, sigma proportionell mot epsilon. Men sen så blir det något intressant som händer, till slut går det sönder här i trean. Är du intresserad av att orientera här, slå gärna upp det här eller titta den här boken av Shigley som jag tog upp i början. Vad är det som händer mikroskopiskt här? Jo, en dislokation, gittret av atomer och molekyler får någon slags skada. Och det kan man ta kort på mikroskopiskt. Så idag i fysik finns det mikroskopisk förståelse av hållfasthet. I matematik finns det också intressant matematik kring det här, till exempel homotopi. Det är också en video om det ifall ni är intresserad, men det ingår absolut inte i den här kursen. Så för att sammanfatta, en maskin använder en effekt. Till exempel det här kan det vara gnistan som kommer från termofysik. Eventuellt leda om kraften på olika sätt och kontrollera rörelsen för att utföra någon viss uppgift som att driva bilen framåt. Det här känns ju inte så high-tech att titta på en gammal bilmotor, så låt mig bara ta två snabba exempel inom fundamental fysik där det är saker som aldrig har gjorts förut. Om vi tar Nobelpriset 2017 så var det för att 40 kilo speglar skulle träffas av en gravitationsvåg och svänga mindre än atomkärneradie. Så för att testa det måste jag göra en upphängning, en vibrationsisolering från till exempel seismiska effekter som är bästa någon någonsin har gjort.
Och det förstår man när man hör vad de ska göra. På CERN, vårt europeiska partikel- och kärnfysikforskningslaboratorium, så CERN anställer många fysiker och ingenjörer som jobbar byggnationen av den här apparaten.